Smajo Sahat heter jag, bor i Skövde sedan 1994 då jag började imamtjänsten i Skaraborg region med församlingslokal här i Skövde. Som sjukhusimam på Skaraborg sjukhusen tjänstgör jag på halvtid sedan 2006 med kontor placerat också på sjukhuset i Skövde. Sen kan jag också från och med 2019 jobbar jag halvtid som konsulent för muslimsk andlig vård i kriminalvården. Och det jag kan säga om mig själv från början. Så Smajo, stort tack för att du ställer upp och pratar med oss på Mord med organdonation. Och precis som du berättade så arbetar du idag som sjukhusimam och också inom kriminalvården. Men idag ska vi prata om din roll som sjukhusimam och om organdonation ur ett muslimskt perspektiv. Så om vi börjar med din roll som sjukhusimam, vad innebär den? Jag som sjukhusimam känner mig verkligen hedrad för att genom denna uppgift kan stödja människor i svåra livskriser. På vilket sätt? Genom själavård, religiösa ritualer, samtalsstöd. Men det är också en viktig uppgift för sjukhusimamen är att informera personal om de olika kulturer, traditioner och muslimer i Sverige, som muslimer representerar i Sverige. Och informera personal också om vad som kan vara viktigt att ha kännedom om i mötet med muslimska patienter. Så det innebär att jag som sjukhusimam stödjer muslimska patienter i krissituationer, stödjer dess anhöriga och är som trygghet också för sjukhuspersonal. Stödjer dem också i deras strävan att hjälpa. Det är ungefär det som innebär att vara sjukhusimam. I din roll då som sjukhusimam, är det några specifika situationer du brukar bli inkallad till? Det kan ju vara olika situationer. Mest är det vid dödsfall eller vid svår palliativ skede. Eller min närvaro vid presentation av svåra diagnos eller besked. Men det finns också de glada inkallelsen och det är på BB-avdelningen. Men tyvärr, där kan det också vara inkallelsen med sorgen. I de här situationerna, brukar det vara sjukvårdspersonalen eller är det så att säga personen i fråga som brukar kontakta dig? Det mesta är det faktiskt att man blir kontaktad av patienten själv eller någon anhörig. Det händer naturligtvis att man blir kontaktad av sjukvårdspersonal också. Det händer också de spontana möten med patienten eller anhöriga på sjukhuskorridorer. Och idag ska vi prata om organdonation ur ett muslimskt perspektiv. Och jag tänkte börja med att fråga dig, vad säger Koranen om organdonation? Finns det någonting skrivet om det? Kanske direkt ifrån början att säga att Koranen säger ingenting direkt om organdonation. Men del av den här versen som jag kommer att läsa nu, och om någon räddar ett människoliv ska det anses som om han eller hon hade räddat hela mänskligheten. Så den här versen är i kapitel 5 som heter Al-Ma'ida. Och versen är 32. Utifrån denna vers och andra som direkt eller indirekt talar om välgörenhet ska man säkert säga att organdonation är tillåtet. Jag kan också säga att idag majoriteten av de rättslärda jurister inom islam accepterar detta. Naturligtvis under vissa villkor, så som till exempel donator måste vara fullvuxen, helst inte yngre än 21 år. Sen det ska ju finnas frivilligt medgivande före hans eller hennes död. Finns det inte det,
då kan den avlidnes närmaste anhöriga besluta om det och lämna medgivandet. Sedan också, det organ som doneras ska inte vara ett vitalt organ som påverkar donatorens överlevnad och god hälsa. Och inte heller yttre organ såsom näsan, ben, öra, arm och så vidare. Organet ska endast tas bort då död har fastställts genom pålitliga medicinska procedurer. Och donation ska vara i form av donation och inte i form av försäljning. Att det inte får finnas någon alltså ekonomisk vinning inblandad, då är det förbjudet. Uppfyller man alla sådana villkor, då är organdonation helt okej, enligt de flesta muslimska experter. Finns det någonting i Koranen, skulle du säga, som motsätter sig organdonation? Man ska ju veta först och främst att i islam gäller grundregel. Det som inte är helt förbjudet är tillåtet. Organdonation är mycket känsligt ämne i så kallade muslimska länder. Det finns alltså inga texter i Koranen om denna moderna medicinska procedur. Det kan bara finnas aktuella juridiska uttalanden ifrån islamiska forskare om detta. Och de kan skilja sig åt beroende på om de är utfärdade av en förespråkare eller kritiker av organdonation. Åsikterna har alltid varit delade. Och i vissa regioner var organdonation till och med helt förbjudet, till exempel i Pakistan och Indien. Men i de flesta länder minskar motståndet mot eventuell organtransplantation, som framgår av data ifrån Världshälsoorganisationen. De som är emot organdonation tar som starkaste grund att vi inte respekterar heligheten av människokroppen, oavsett om den är levande eller död person. Eftersom bevisen från Koranen och Sunna pekar på kroppens helighet och att det inte är tillåtet att kränka dess helighet eller misshandla den. Då kommer vi lite grann in på att just Koranen säger ju att man ska begravas hel. Och hur går det ihop med organdonation? Vad är dina tankar som imam kring det? Som sagt, kroppen ska inte massakreras eller vanhelgas. Speciellt inte den så kallade yttre organ, även efter döden, eftersom islam inte tillåter kränkningen av de dödas utseende på detta sätt. I princip är organdonation i islam en human handling, oavsett om det är en levande donator eller finns samtycke till organdonation efter döden. Men med givetvis vissa regler, som vi redan har nämnt. När dessa villkor är uppfyllda behandlas donation av organ för deras transplantation som en typ av välgörenhet, eller som vi kallar allmosa. Det är sant att den verkliga ägaren av människokroppen är Gud, som äger allt. En person kan skänka ett organ som gåva som en del av sin egendom, även om den egendom i själva verket också är Guds egendom. Men livet är en gåva till oss alla att förvalta det på bästa sättet. Människor inom islam donerar hela tiden av sin egendom, obligatoriskt eller frivilligt. Varför kunde man inte då donera en del av sin kropp när alla människor är överens om att blod till exempel kan doneras? Utan blod finns inget liv. Precis så
som en kvinna får amma en annan kvinnas barn med mjölk som ingår i henne. Det är ungefär min resonemang kring din fråga. Det finns ju 5 pelare inom islam och de är trosbekännelsen, bönen, allmosor, fastan och vallfärden. Nu var du inne här på vad gäller pelaren allmosor, så sägs det ju att den finaste gåvan man kan ge är att rädda någons liv. Och organdonation räddar ju faktiskt andra människors liv. Hur resonerar du som imam kring organdonation, sett du då den tredje pelaren allmosor? Som du också har märkt, jag har redan besvarat frågan, tror jag. Och en gång till, det är viktigt att komma ihåg att islam, som är primärt en religion av barmhärtighet, möjliggör alla välgörande handlingar till varje levande varelse. Så det är ungefär det som är mitt svar till denna fråga. Vad skulle du säga att är för frågor som du möter kring organdonation då i ditt arbete som sjukhusimam? Det kan vara konstigt kanske. I de åren jag tjänstgör som imam här i Skaraborg, men det är också som sjukhusimam, jag har aldrig fått någon fråga kring organdonation. Det händer då och då att någon bara nämner att någon står i kö i väntan på att få en organ donerad. Jag förstår, då har ju inte du heller jättemycket erfarenhet av att prata om organdonation då med närstående till troende muslimer. Ingen erfarenhet, ska vara ärligt. Det har aldrig framkommit i mitt fall. Helt enkelt, folk pratar inte om det. Mm. Vad tror du det beror på att folk inte pratar om organdonation? Ärligt talat, jag har inte hört eller läst om det, varför någon inte pratar om det. Men ingen har forskat kring det heller. Att säga den ena eller den andra skulle inte bli rätt. Sedan, att vara muslim och att vara muslim är inte alltid samma sak. Muslimer är inte en homogen grupp, och i det här fallet är ändå individen som tar ställning till. Den nämnda frågan är mycket känslig med tanke på att den rör den viktigaste, alltså människoliv. Och det var därför kanske det inte finns mycket diskussion kring det. Dessa alltså frågor ställdes inte till muslimer före. Sådana frågor är alltså frågor i vår tid till vilka vi kan relatera positivt eller negativt, acceptera eller förkasta dem. Men jag kan säga så här, i livet gäller alltid att ge och ta. Och jag tänker så här, om man är positivt för det att ta organ för att få bättre livsvillkor, då borde man vara för att ge också för att någon annan får bättre livsvillkor. Alltså här finns inga undantag, muslimer, muslim eller icke-muslim. Så jag tror att det är en fråga som kanske kommer att bli mer frekvent framöver. Du nämnde ju här att du ibland har stött på frågan att du har hört att någon har berättat att någon troende muslim så att säga väntar på ett nytt organ. Har du någon erfarenhet av att ha pratat med närstående kring det, och hur har diskussionen gått då? Det är därför jag säger, om man är för att kunna få ett organ transplanterat eller implanterat, då är det naturligtvis att man ska vara också positiv till att ge organ. Men som sagt, det har vi inte fört någon djupare diskussion med någon om detta. Eh,
Du är ju sunnimuslim. Och utifrån de två största inriktningarna inom islam så är det sunni och shia. Finns det någon skillnad i hur man ska säga att skulle kunna tolka organdonation utifrån Koranen och tron utifrån de här två trosinriktningarna? Jag tror inte det finns ju någon skillnad att tolka när man sätter de här två grupper mot varandra, alltså shia och sunni muslimer. Bland shia muslimer finns också de som är emot, som är för. På samma sätt som det finns bland sunni också de som är emot. Men det är de flesta i båda riktningarna som är för organdonation. Vi har varit inne på att det finns en del muslimer som ställer sig lite tveksamma till att säga ja till organdonation. Vad tror du att det beror på? Jag nämnde tidigare att det finns muslimer och det finns muslimer. Det finns muslimer som inte alls är muslimer, men är sorterade där. Det finns ju muslimer som vi tror, som de säger, att de är ateister. Traditionellt sett är man emot organdonation då det ses som att man vanhelgar, kränker en människokropp. Vi kan läsa i Koranen exempelvis i en sura som heter Sura al-Isra i versen 70. Vi har sannerligen visat Adams barn stor heder. På grund av detta är det en väl etablerad princip hos en del muslimer att alla organ i en människokropp, oavsett om man är muslim eller icke-muslim, är heliga och får inte förvanskas, avlägsnas. Att dra nytta av någon del av en människa är förbjudet. Och det är det som en del muslimer håller fast sig i när det gäller organdonation på grund av det. Och då innebär det då alltså att man säger då nej till både att själv donera organ men också då att själv ta emot organ om man behöver organ från någon annan människa? Jag tror att de som är emot att donera, de är säkert emot också att ta in en organ från en annan människa. Det kan ju bli rimligt också att det är på det sättet, annars det skulle ju inte bli rättvist. Utifrån din roll då som sjukhusimam, vad skulle du säga att sjukvården skulle kunna göra annorlunda i situationer när organdonation är aktuellt och den patient då som vårdas är en troende muslim? Det är en bra fråga. Det vet jag faktiskt inte. Vi är inte så insatta i frågan i Sverige. Det i sig talar om att vi behöver mer information om och kring det. Om vi visste mer tror jag det hade motiverat flera att donera sin organ. Idag finns det en skepsis bland vissa muslimer att sjukvården verkligen kan garantera att människovärdet upprätthålls. Så först och främst tror jag sjukvården bör bygga förtroende med potentiella organdonatorer. När man inte vet detaljer kring det, då blir det lättare att välja att säga nej till donation. Verkar man egoistisk i sorgen från början, det är min alltså tanke. Om man verkar egoistisk i sorgen från början, på lång sikt kan ändå tanken på donation bli en tröst för en anhörig. Varje uttag är en kränkning av den döda kroppen, men man godkänner den eftersom den ger så mycket liv. Prata med potentiella organdonatorer, dess anhöriga, förklara detaljer, men också det att låta information om det cirkulerar i civilsamhället i stort. Det tycker jag kan det bli en början på för att folk skulle ju ändra inställning till organdonation. Tycker jag. Alltså att bygga förtroende.
Finns det någonting som du skulle säga du tycker är viktigt för muslimer att ha kunskap om när det kommer till svensk sjukvård generellt, men om man tittar då organdonation specifikt? Alltså islam lär oss att döden inte betyder att försvinna utan fortsätta leva under andra förhållanden. Döden är en tröskel mellan detta jordiska liv och nästa, eviga livet. Att den jordiska döden kan ske när som helst är något många muslimer är medvetna om. Vid livets slut kan det hos den sjuke finnas en önskan att uppfylla olika religiösa påbud som inte blivit av under livet. Kulturaspekter bidrar också till olika tänkande och tradition vid dödsfall. Imamen, själavårdare alltså, kan vara ett stöd med koranläsning eller bön eller samtal. Så närstående är ledsna då, önskemål och behov är alltid individuella, ser mycket olika ut. Så att ge chansen till den döende person att göra någonting gott är enormt viktigt. Alltså att ge utrymme för det från sjukvårdspersonal. Men också att vi, eller att familjen, att anhöriga också uppmuntrar till det. Att den döende personen gör någonting gott åt det. I det fallet kan det ju bli också den här att man accepterar organdonation. Varje år blir omkring 850 personer transplanterade i Sverige. Och när vi pratat lite grann om just att ta emot ett organ, men vad säger, finns det någonting i Koranen som säger någonting om att ta emot ett donerat organ från en annan människa? Precis som Koranen inte säger någonting om att ge, det finns ju inte någonting för att ta. Men den här kan man koppla till den här, alltså att islam är en religion av barmhärtighet. Så allt som hjälper till en människa att ha ett bättre villkor för livet är naturligtvis tillåtet så länge man inte skadar ett människoliv. Alltså inte på bekostnad av en annan person som är frisk. Så Koranen talar eller säger ingenting om det direkt. Du Smajo, jag tänkte fråga om du känner att det är någonting som du skulle vilja lyfta upp eller lägga till utifrån det samtalet som vi haft här idag? Nej, ungefär allt jag hade att säga jag har ju sagt. Jag tänkte faktiskt fråga, vad tycker du? Du nämnde lite grann att det är viktigt med information till i civilsamhället och sprida information om organdonation. Finns det några specifika insatser du skulle tycka att samhället är stort och sjukvården specifikt skulle kunna göra för att öka kunskap och kännedom om organdonation mot den muslimska befolkningen i Sverige? Jag tycker själv alltså att sjukvård skulle ju kunna utnyttja dagens 7 muslimska samfund i Sverige. Att genom dem skicka, om inte något annat, information hur det går till och vilka garantier finns att en människors kropp ska tas på allvar och inte vanhelgas när det handlar om den här organdonation. Jag tror att inte bara jag, utan alla de här muslimska församlingar, muslimska riksförbund, är villiga att hjälpa till i strävan att ge lite bättre och klarare bild vad är det som gäller när det gäller organdonation. Och jag tror och hoppas att många muslimer tycker på samma sätt som jag. Har man en klarare bild hur det går till, att det ska inte, att kroppen ska inte vanhelgas eller på något sätt massakreras, då skulle det vara möjligt för muslimer att
kanske blir mer positiva än de är idag eller än de var igår. En sista fråga. Känner du att ni som sjukhusimamer och kanske också representanter inom muslimsk andlig vård i Sverige har tillräcklig kunskap och information om området organdonation? Jag tror och jag vet att vi inte har så mycket kunskap om det. Och naturligtvis det enda som finns det är viljan att få lite mer kunskap om. Men någon kunskap precis som jag så har inte de andra heller när det gäller organdonation. Så det kan vara bra kanske att vi har ju då och då våra samlingar i Stockholm tillsammans med Gunnel. En i våren och en i höst. Och det kan det vara bra att någon ifrån DOO kommer och presenterar den här, vad ni gör, hur ni gör och allt annat. Så att vi får kanske också hjälp så att vi kanske tar vidare information till våra medlemmar. Du Smajo, stort tack för att du har tagit dig tid och ställa upp och prata med oss på Mord med organdonation om just frågan om organdonation ur ett muslims perspektiv. Tack så mycket för att jag fick chansen att tala om det.